Hej och välkomna till Fokus Israel. Den här veckan sänder vi från staden Sderot på gränsen till Gaza. Södra Israel utsätts nu återigen för raketattacker nästan dagligen. Och Sderot ligger på frontlinjen. Staden Sderot ligger bara 2 kilometer från gränsen till Gaza och har blivit en symbol i kampen mot Hamas raketterror. De senaste 9 åren har terrorister i Gaza avfyrat över 12 000 raketer och granater mot Israel. Efter kriget förra vintern minskade antalet raketattacker avsevärt, men de upphörde aldrig helt. Anav Silverman arbetar på Sderot Media Central, en organisation som förmedlar röster från Sderots invånare till omvärlden. Since the beginning of the year, over 20 rockets and mortars. Since Operation Cast Lead of last year, there have been over 306 rockets fired at Israel. How often does the siren go off here in Sderot? On average, we have the siren alert, the Tzeva Adom, going off at least once a week. Any time, there's no designated time for it when it goes off, and it usually has the same effect, sending residents into panic and running in for looking for safety. I Sderot bygger man därför skyddsrum överallt. Här intill ett hus där man kan se splitterskador från en kasamraket på fasaden. Busskurerna har byggts om till skyddsrum och lekplatserna har säkrats så att barnen hinner springa och ta betäckning när larmet går. Kasamraketernas syfte är att sprida död och skräck bland israeliska civila. Attackerna som nu återigen sker nästan dagligen uppmärksammas dock bara av västländsk media när Israel besvarar elden för att försvara sina invånare. Resultatet blir att mediekonsumenterna får en oerhört skev bild av verkligheten. Anav Silverman lyfter fram en annan aspekt av konflikten som få människor i västvärlden känner till. I feel that a major element of this conflict that has completely been ignored is the education that Palestinian children are receiving under the regime of Hamas. The textbooks that they are learning from, not to mention the ideology which is being preached in mosques and schools and in their own homes, is one that calls for the destruction of Israel, destruction of the West. No sort of message of peace or willingness to cooperate with the Jewish state in the midst of the Middle East. And this, unfortunately, when we're talking about an entire generation who during the summer are sent to Hamas summer camps to be taught these kinds of messages, this doesn't exactly go in the direction of peace. It prepares another generation for war. Medan krigshetsningen av barnen i Gaza ignoreras av västvärlden väljer vissa medier, som Dagens Nyheter, att förmedla rena lögner härifrån. I fredags påstod deras Mellanöstern-korrespondent att israeliska stridsvagnar hade trängt in i Gaza. Över den här öppna och platta terrängen menar alltså DN att israeliska stridsvagnar obemärkt tog sig in i Gaza. Ingen annan nyhetsbyrå bekräftar uppgifterna. Inte ens Hamas-regimen har nämnt det påstådda intrånget. Trots läsarprotester har DN vägrat att ta tillbaka de absurda uppgifterna. Ord står mot ord, påstår DN. Nej, det är inte ord som står mot ord. Det är lögn som står mot fakta. Det är inte bara Fokus Israel som uppmärksammar den skeva nyhetsrapporteringen från Israel. Bloggen Fred i Mellanöstern började sända närradio i förra veckan. Fred i Mellanöstern sänder varje tisdag klockan 19-20 på frekvensen 94,9 MHz i Göteborgstrakten med repris varje söndag klockan 8-9 på morgonen. Om du inte bor i Göteborgstrakten kan du lyssna på programmet livestreamat på www.gnf.nu eller www.fredimellanöstern.se. Intressanta intervjuer och djuplodande analyser står på programmet.
Och nu till en annan och tämligen okänd aspekt av Mellanösternkonflikten. Hummuskriget mellan Israel och Libanon. Det var den 24 oktober i förra året som libanesiska kockar i Beirut blandade ihop över 2000 kilo hummus, Mellanösterns berömda kikärtsröra, med siktet inställt på Guinness rekordbok. I fredags lyckades dock kockar i den israelisk-arabiska staden Abu Ghosh att slå rekordet. Över 4000 kilo blandades då ihop under en stor folkfest. Jag har hört att Libanon redan planerar att slå tillbaka, sa Guinness rekordboks domare Jack Brookbank till nyhetsbyrån AFP. Libanesiska affärsmän hävdar att Israel har stulit namnet och maträtten från Libanon. Den israeliska matjournalisten Shuki Galili har kontrat med att hummus inte tillhör landet som uppfann den, utan folket som älskar den. Och i Israel älskar man sin hummus. Glädjen var därför stor i fredags. Ett slag är vunnet, men kriget fortsätter. Jag heter Paul Widén och det var allt från Fokus Israel idag. Se oss igen nästa vecka.